Klart så skrev jag bäst när barnen har somnat, för då är det ju lugn och ro och sådär. Men jag kan liksom plötsligt sitta i en taxi på väg in till stan och så bara, så kommer liksom en jättebra mening eller en titel eller, papper penna, så skrev jag ner, för att man glömmer så fort om man inte skriver ner det direkt. Så att jag har hänt att jag skriver texter sådär mitt mest konstiga sammanhang. Det är helt sjukt. Men däremot, om man skriver musik, då måste jag sitta hemma vid pianot och liksom, ja. Men texter, det kan komma till en här som... Samtidigt, alltså får man en melodi i huvudet. Och då är det väldigt bra att ha sin telefonsvar. För då ringer man bara hem och sjunger in det på telefonsvaran. Om man inte är hemma, så man kan spela in det direkt. Så det, jag har haft många väldigt lustiga meddelanden på telefonsvaran. En massa konstiga... Ja. Fast det har man varit ute på krogen och inte kanske så nyktert tillstånd. Och man kan fånga in en hel svit. Det har hänt faktiskt. Man kommer hem och Micke lyssnar en gång och säger, vad fan är det du har sjungit in här? Det går inte att höra ett dugg vad det är för någonting. Det gjorde inte jag heller. Nej, men det kan faktiskt komma till som mest lustiga grejer mitt i natten. Eller om man är ute eller så. Men äntligen skrevs ju, kom ju från en dröm. Som jag drömde hela låten. Och vaknade 23, kommer jag klockan var. Och bara det sjöng i huvudet. Så jag gick upp, var tvungen att skriva ner det bara. Men jag kunde ju inte sätta mig och spela dem mitt i natten. Man har ju väckt hela familjen. Så det funkar inte. Men så låtar och texter kan ju komma från allting. Men för det mesta så är det ju känslor och upplevelser som jag måste ha någon identitet. Alltså jag måste känna att jag... helst att uppleva, alltså något som är förknippat med min själ liksom. Jag har väldigt svårt att skriva liksom, hitta på historia och sådär. Persk kan ju skriva, liksom, han kan ju hitta på liksom, en liten novell liksom, så skriver inte jag alls. Jättestor skillnad, för att för 8 år sedan det var inomhusturné. Sen var jag gravid med Josefin då. Så, och plus att jag kom från en världsturné med Roxette. Så att jag var väldigt... jag var väldigt vacklig i hela min mentala känsla. Det var väldigt... jag vet inte. Rätt mörk egentligen, tycker jag. Det var kul liksom, men det var, om man jämför med den här, jag mår så mycket bättre idag. Jag är en helt annan, helt annan människa idag. Jag har varit igenom så mycket, och familj och jobb och turnerat och på, så att liksom, det var bara en enda stort nöje den här sommarturnén. Ett helt annat självförtroende idag, en helt annan säkerhet i mig själv. Jag är lugn i mig själv idag, en helt annan... Jag tycker bara det är kul liksom, jag är inte så orolig. Jag var mycket orolig för det. Så det är rätt skönt. När det väl blev bestämt att vi skulle göra den här sommarturnén, så som jag då så hade längtat efter att få göra. Så när ändå när beslutet var taget så blev jag så här, vad har jag gett mig in i? Jösses liksom... Ska jag utsätta mig där igen och läsa dåliga recensioner eller få kritik och få liksom, för det är ju så, alla älskar ju inte det man gör givetvis, men man vill ju att alla ska älska det man gör, man vill ju alltid få sån bekräftelse. Och så man kan ju känna ibland när det går emot den, så kan man känna, varför utsätter jag mig för det här, för vad liksom till vilket. Det känns som man utplanar sig ibland. Samtidigt som det känns som att när man väl står där och ser till exempel alla dessa Roxette-fans som har rest över hela världen för att följa hela turnén. Liksom, står och gråter och är helt engagerade och helt, totalt... hängivna i låtarna, sjunger med, kan alla texterna och är så inne i det. Då blir man ju alldeles överlycklig och känner bara,
fan, det är meningen då med den här, vilken tur att jag gjorde det. Och så blir man ju glad och blir en skön kraft som kommer då. Så det är någon slags hatkärlek jag kan ha till just scenen. Alltså det är en sak att sitta och jobba i en studio och spela in och skriva och sådär. Men när du väl står på scen, då är du liksom, då är det så konkret och då är det liksom här och nu. Bästa är om man kan alltså våga improvisera. För det blir väldigt lätt att man säger samma saker kväll efter kväll i sitt mellansnack till exempel. Det gjorde jag också. Men när någon gång jag vågar släppa det och man vågar liksom göra något annat, gå liksom vid sidan om. Plötsligt så, eller våga snappa upp kommentarer från publiken. Eller få, då får du en sån skön kommunikation. Eller våga liksom bjuda på till exempel crewet, några, de som jobbar uppe på scenen, de hade en dans och de körde bakom som var jävligt rolig. Och ändå så bjöd jag in dem liksom, i barfond då. Så de fick göra hela sin show uppe på scenen och publiken bara tyckte det var fantastiskt roligt. Men att man inte är så löst i, vad ska jag säga, i exakt så här har vi bestämt det ska vara kväll efter kväll, utan våga gå ifrån det. Det tycker jag är en styrka. Är det olika så här, för att om man håller tal, när man har flyt eller om man sedan spelar, när det är kul, hinner du njuta av det riktigt då? Ja, absolut. Jag älskar det. När man väl är inne i det, verkligen, man känner att man har det liksom i sin hand, då njuter jag verkligen. Men det tar nästan, tycker jag, 4-5 konserter innan man kan nå det flytet. Alltså det tar en bra stund. Det är väldigt viktigt att om man får till exempel väldigt dålig kritik eller om man får läsa in någonting om någon som inte har gillat det man har gjort, då är det väldigt viktigt med ens ego, för att du vet ju inom det vad du kan. Du vet ju vad du är bra på. Här är en person som tycker så. Så att man får liksom ibland inte glömma bort vad det är man har och det man är. Alltså, nu menar jag att det inte blir för ledsen eller blir för knäckt av att en människa tycker något annat. Det måste man givetvis respektera, men då är det väldigt skönt att ha sitt ego som man kan omsluta sig med och skylla sig själv med. Men när du väl står på scen, då tycker jag det, då får man släppa det. Liksom. Då måste man bara försöka vara så generös som man kan och ge så mycket man kan. Alltså, även om givetvis jag gör det här mycket för min egen skull också, men ju mer jag kan ge ut till liksom och kommunicera och glömma kanske rädslor och, eller spänningar och så här, och oro och nojor. Att ju mer jag kan liksom släppa det och bara ge, då når man ju verkligen ut också. Så ett ego, det kan man ju se på så många sätt, men jag ser det mer som ibland, det kan vara skönt att ha ibland för att skydda sig mot idioter. Här blir det så jäkla svart på vitt. Alltså jag har ju varit med om både och med Roxette utomlands också. Men det är en annan grej. Alltså Roxette, där är vi två och vi liksom har en sån kraft ihop. Och det är en annan, helt annan grej. Men här hemma med mina svenska texter som jag tycker då jag lämnar ut med så himla mycket i mitt skrivande. Och även på scen. Alltså det är en enorm känslor. Laddning och liksom man verkligen ger allt man känner här och nu, just nu. Och då det är klart som fan man blir ledsen om man bara såg en och stycken och man undrar om de överhuvudtaget har varit där eller vad de har liksom vad de har där att göra från början. Man känner att de är nog inte intresserade, eller vad är det som gör att jag inte kan beröra just dig, eller varför berör jag då 3000 men inte just dig? Vad är det för fel? Var ligger det? Så det är som det blir en annan, vad ska jag säga, jag blir mycket mer sårbar känner jag när jag sjunger på svenska på något vis och lämnar. Det handlar så mycket om mina inre, mina privata små rum liksom. Men Roxette är mycket, för det första Per som skriver texterna och det är på ett annat språk. Man gömmer sig lättare i det tycker jag.
Och det är en annan attityd också som man kan gömma sig bakom. Men mina svenska grejer, det är jag liksom. Det är rakt av. Så naken. Genom direkt om en människa har bestämt sig innan på något vis vad de ska tycka. Det tycker jag man kan läsa med honom, att det är redan bestämt. Och man kan också känna om en människa verkligen har lyssnat eller inte lyssnat. Alltså det har man, tycker jag, genom den rutin man har, så kan man, tycker jag, man känner direkt när det är en människa är engagerad eller inte. Och sen menar inte jag att självklart man måste kunna ta kritik och folk måste givetvis säga vad de tycker, men gör det med värdighet, gör det med och konstruktivt och tydligt och rak. Och ibland tycker jag det blir bara att det ska kastas skit och det ska vara, och det är rent elakt skrivet, det tycker jag, det blir så tramsigt liksom. Det är ju ingen värdighet i det liksom. Efter mitt andra barn så insåg jag att jag måste börja träna. Annars så kan vi lägga ner den här karriären. Nej, men jag tränar alltså upp mot 4 gånger i veckan. Så det är rätt mycket. Mm. Och all sorts träning. Allt från styrketräning till boxningsträning till vanlig cykling, vanlig konditionsträning. Och det har jag lagt in som en rutin i mitt liv, att minst 3 gånger i veckan att man måste köra upp så tidigt morgonen som möjligt, för att annars så stör det en massa annat. Så det funkar faktiskt bra. Men jag har en tränare också som piskar på, alltså, för det är svårt att ha den karaktären själv. Alltså, det är lätt man hoppar över någon dag annars om man inte har någon som hela tiden. Jag måste säga att det är en väldigt tydlig fjärdedel av varje. Jag tror faktiskt det är rätt så bra balans i det. Jag är väldigt trygg i mig själv när jag väl står på scenen och som musiker. Så jag tror det är en jäkligt bra blandning faktiskt. Jagger är en väldigt stor förebild faktiskt. Rolling Stones. Jag tycker Mick Jaggers sätt att röra sig på scen, hans självklarhet och tydlighet, jag älskar det. Så jag har lärt mig väldigt mycket av att bara titta på honom. Sen älskar jag ju Tina Turner förstås, för jag tycker också att hon är väldigt klar. Framförallt gamla Ike och Tina Turner-filmer, eller gamla konserter med Ike och Tina Turner. När hon öser loss liksom med den powern och kraften, det är en fantastisk inspiration. Så det är nog de två, tror jag, som har inspirerat mig mest. Sen är jag ju väldigt förtjust i Jimi Hendrix också, hela hans attityd och den råheten. Så jag gillar liksom blueskänslor. Jag tänker inte så. Alltså när jag står på scen så går jag inte och tänker, oh, nu ska jag försöka vara sexy här. Så det funkar inte så. Liksom jag ger bara liksom vad jag känner just då. Det kan vara allt möjligt. Det kan vara, jag kan känna en enorm kraft i, liksom, i rösten och i närvaron och liksom hela samspelet med publiken. Men det där liksom, det beror så helt på så vad det är för typ av låt. Alltså en sån låt som Skimman och Varlig havet, där det är bara, man börjar helt a cappella och bara rösten får tala och liksom får bara känna det här tystnaden runt omkring. Det är en enorm kraft i det, med bara en röst. Så att det är liksom, det blir vad det blir. För liksom, det är ingenting som man går och tänker ut innan, eller att man känner att här ska det vara extra sexigt, eller här ska det vara eller något. Det är liksom, det finns inte. Eller jag, nej. Det finns en med Roxette faktiskt. Jag kommer inte ihåg exakt vilken låt det är. Jag vet inte det. Det är en lugn låt i alla fall. Och det är en pås som man hänger över mikrofonen så här någonting. Och man tittar ner och så är det en silhuett liksom bakom. Det är en bild som vi har någonstans på någon platta, tror jag. Tror jag på Tourism-plattan finns. Det är en otroligt snygg pås faktiskt. Man känner så här, wow,
kommer den från mig? Men det är sånt, men det är sånt som bara har blivit. Man har bara känt in en skön känsla liksom. När låten är slut och det bara avslutas så stilla liksom. Så. Jag vet inte om jag fattar något av det, men i alla fall det var snyggt. Jättesnyggt. Men sånt händer ju bara, det blir ju ren improvisation. Och det är det som blir bäst. För du behöver tänka för mycket på vad du gör. Och vad du ska, det syns ju direkt. Det ser genomskådare publiken med samma. Att, oj, det där var väldigt uttänkt. Men sen är det en sak att ha en koreografi. Med vissa steg du ska ta någonting. Men det är en annan grej. Men det, jag gillar bäst när man bara får improvisera. Och bara får ge för vad man känner för stunden. För då tycker jag, då kan det verkligen bli magiskt. När man inte är så uttänkt. Nej, inte direkt. Men däremot kan man känna in en paus. Alltså man kan känna in i om man ska säga något eller efter en låt. Eller, alltså något speciellt ställe kan man känna att det här är bättre att vänta. Låta det vara tyst. Eller låta det vara, känna in känslan. Liksom. Sånt kan man styra. Liksom. Jag har för länge sedan haft ett evigt viftande med armarna och så här, så det har jag slutat med. Liksom, jag vet, jag var det gamla Roxette-videos och så var det rätt så mycket sånt. Men det har jag liksom lärt mig att hålla ihop med armarna nu, för det blir mer. Det bästa som finns är faktiskt när du vågar stå helt stilla och sjunga. Det är svårt faktiskt. Men ibland har jag verkligen koncentrerat mig på det och varit totalt stilla och bara fokusera. Det är en skön kraft. Det blir väldigt koncentrerat liksom i kommunikationen. Första gesten sådär som man upplevde liksom när man, alltså som jag bara var helt knäckt över det, den här biten när John och Paul, när de skakar på huvudet i She Loves You, yeah, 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 den där, sorry, den. Och man såg det för första gången, men att man tyckte det var så fruktansvärt långt hår som de hade. Jag glömmer aldrig när jag såg dem på tv första gången. Och de skakade så på hörna. Man tyckte bara, wow, det var häftigt. Men det var en skön pås. Det blir hela den låtens, vad ska man säga, identitet. De skakar på sitt långa hör. Direkt bra mening. Men en av de alltså smartaste, schysstaste mellansnacken som jag nog har sett på scen, det är Frank Sinatra. Jag såg honom på Globen. Många år sedan, vad kan det vara, snart 10 år sedan? Nej, jo, faktiskt. Alltså han har varit så ledig, elegant, varm. Och liksom en sån enorm distans till sig själv. Och en närvaro som var liksom, som man önskar att, alltså det är en skön närvaro som man önskar att man alltid hade som artist. Så gränslöst cool. Underbart. Men det är säkert inrepeterat allting, men det spelar ingen roll för att man upplever inte det så. Och det är stort. Alltså att bli förälder är ju, det är ju en sån stor förändring i ens liv och ett sånt enormt stort ansvar. Vilket gör att man kan känna att det på ett sätt, ska jag säga, stryper en del av ens, vad ska jag säga, sätt att vara eller vilja göra med sitt liv. Men å andra sidan så berikar ens liv något så enormt att få bli förälder. Så att man, då upplever man en sån kraft i det och att en så jag är väldigt kluven där. Jag tycker ju att det är något av det häftigaste som jag har upplevt. Alltså, samtidigt som man är orolig jämt och ständigt för sina barn att det ska slå sig illa eller vad det nu är. Det är alltid någon ständig oro och sen också ett ständigt dåligt samvete för att man inte räcker till eller att man fattar fel beslut eller att men något som är skönt tycker jag ju äldre barnen blir ändå så får man ju tillbaka så mycket
nästan så att de ibland lär en hur man ska, vilken väg man ska ta liksom, förstår vad jag menar, att det, man efter ett tag så kommer man ju in i den rollen och kan förvalta den väl, men det, så det går ju bättre och bättre tycker jag, men att vara den perfekta föräldern och vara liksom, och få det att funka ihop med ens jobb och så, det kommer jag aldrig kunna bli alltså, för att man är ju också, man är ju den man är, man är ju, jag kan ju inte heller totalt ge avkall på hela min, jag ska säga min, dels min personlighet och dels mitt yrke och dels mina drömmar och, men däremot så kan jag ju försöka styra upp det så att det inte blir att barnen ska behöva leva genom mig och genom mitt jobb. De måste ju ha sina val och jag måste ju kunna stötta dem i sitt liksom, liv, och det är ju helt andra vägar de går än vad jag har gått. En annan grej som är viktigt, eller som, om man ska överhuvudtaget kunna bli en bra förälder, det är att man måste ju ha ett bra förhållande. För är det ingen trygghet eller relationen med din man eller fru, om inte den funkar, då kan du omöjligt vara en bra mamma eller pappa. Så att det är så viktigt att man kan först göra upp i sin egen skit innan man kan liksom, om man nu har problem eller att om det är något som inte funkar, så måste man vara klar med det först innan man liksom kan ge barnen det bästa. Och, så att det är ju, jag tror ju att det är bra att folk skiljer sig om de har en dålig relation och inte försöker hålla ihop en relation för barnens skull. För det tror jag, det är fel. Alltså det är bättre då att skilja sig och få en bättre relation till varandra och kanske bli jäkligt goda vänner. Och då kan det ju också vara mycket, mycket bättre för barnen, tror jag. Så jag tror det är lite fel det här, folk som har en attityd om skilsmässobarn eller jag ska säga, det är så synd om barnen och barn. Visst, självklart är det väldigt tråkigt att det funkar inte. Mamma och pappa, kärlek höll inte längre. Det är klart att det är sorg i det. Men det är ju bättre då att skilja vägar och försöka bli goda vänner så att man kan ta hand om sina barn på ett schysst sätt. Helt klart, det tror jag. Så det värsta som finns tror jag det är att försöka hålla ihop en lögn. För då blir det ju verkligen något som barnen får lida av när de blir större. För det är klart som fan att barn ser igenom det. Och det kommer ju en dag man måste verkligen tala om sanningen. Hur det är, för den kan man ju inte leva utan liksom. Den är ju med. Jag har varit med mycket, ja, och det var en förutsättning för att vi överhuvudtaget skulle kunna göra den här turnén. För att dels då Josefins sommarlov och Oskar då som fyller 4 i november. Men vi kunde inte bara liksom dra från dem en hel sommar. Det funkar ju inte så. Klart de måste vara med. Plus att det funkat otroligt mycket bättre än vad jag trodde. För att i och med att de har varit med och ser allting vi gör hela tiden. Och då förstör de ju vårt jobb så mycket mer. Micke då som musiker spelar ju keyboards då. Och att de får se både vad mamma och pappa gör. Och att vi kan ha väldigt kul ihop. Och att de ser en sån kärlek i det mellan oss. Och att jag tror det är så bra att visa det. Så att jag kände mig framförallt med Oskar som då, jag var lite orolig för hur han skulle fixa det, men efter 5-6 konserter han hade sett, då var han ju så trött på det, så han tyckte ju bara kör, nej, nu vill jag titta på videos, jag orkar inte öka till det här konsertstället igen ikväll, jag vill vara på hotellet, titta på filmen eller göra något, leka med något annat eller göra. Så att då var han klar med det liksom, och nu kan vi prata om det och ha de alla minnena från sommaren gemensamt, det är så skönt. Det känner, upplever inte det så. För att han var ju kapellmästare, var hans, eller vad ska man säga, han har ju hjälpt mig att sätta ihop hela bandet. Och alla musikerna är jättegoda vänner till oss. Så att det var liksom, det är någonting som vi gör gemensamt. Micke har en väldig respekt för mig och i mitt jobb och min rutin. Och jag har respekt för honom som musiker som har turnerat enormt mycket i Sverige med alla möjliga artister och varit med väldigt länge också. Så att det blir ju istället ett nöje bara att jobba ihop. Försökt att
eftersom till exempel Roxette tar väldigt mycket tid och kraft, då tar ju Micke ett steg tillbaka och jag tar hand om väldigt mycket livet hemma, om man säger. Men då har jag försökt i de perioder som kan vara lång, alltså som kan vara till exempel alltså mellan Roxette-plattor eller mellan turnéer, så där vi kanske är hemma ett år och inte skriver bara, eller, då tar jag ett steg tillbaka och det är så viktigt att Micke får ta ett steg fram och göra vad han vill, och han skriver också jättemycket och vi jobbar och utvecklar olika projekt och har en massa olika idéer och liksom, då är det så viktigt att jag stöttar honom i det, så inte bara blir att mitt jobb tar över handen. Det är lätt om man har en så kallad världskarriär att det blir bara det som man fokuserar på. Det får inte dränka liksom det man har hemma liksom, för då blir det ingenting kvar. Försökte hålla någon slags, eller viktigt att hålla en distans och en gräns till media liksom. Det är en sak när du släpper en platta eller när du alltså du gör en turné så nu vi sitter och snackar här och in på konsertfilmen och så. Då känns det bara underbart att ge och berätta och vara liksom, gör det bästa man kan av det. Men sen tror jag att man måste försöka och hitta ett normalt liv med sig innan. Alltså om inte annars för våra barns skull. Vi kan ju inte, alltså skulle vi haft en massa paparazzis hängande här, det hade jag inte bott här. Men jag känner ju att vi har ju alltid stannat kvar i Sverige och vi trivs här. Och, så jag tror att media här hemma, de är så vana. Vi har inte bryr oss inte så mycket om. Det är en annan, vi är för tråkiga helt enkelt. Det är för lite skandaler tror jag. Vi är för, mer, för normala liksom. Jag skulle vilja utveckla helt klart mina jazz- och bluesdrömmar. För de är väldigt djupa i mig och de har jag egentligen aldrig fått lov att visa eller fått lov att tolka eller vad ska jag säga, fått lov att. Så det är några projekt som ligger, även om det är rätt långt fram, så det är någonting som jag verkligen vill göra, en jäkligt bra jazzplatta. Eller för det finns otroligt mycket bra låtar som jag skulle vilja tolka. Men det är ju en helt annan grej än både mina sologrejer och Roxette. Så att, men det är rätt skönt att ha sådana drömmar kvar. Liksom, att det är mer som man skulle vilja säga och göra. Och sen skulle jag också vilja utveckla arrangemangssidan. Liksom, att jag skulle vilja vara mer involverad, arrangera mer och producera. Skulle jag kunna prova det? Det var ju intressant i och för sig att översätta dem. The seventh wave. Nej, men liksom. Still there's a sense of love. En doft av kärlek. Jag har redan en engelsk text. Nej, men liksom. Visst, det var ju skitkul verkligen. Men jag kan inte. Det känns som att man måste dela upp projekt. Eller varje projekt. Jag kan inte göra flera projekt samtidigt. För det blir så jäkla rörigt. Jag måste ta en sak i taget. Jag hoppas ju att man håller på som man gör idag, alltså skriver och alltså jag tror ju inte att man orkar turnera, för det är rätt tufft ändå. Det ska jag inte säga, jag ligger ju bra med träningen, man kanske är väldigt fit för fight, men jag vet inte. Jag håller nog på men i alla fall något kreativt, för att jag kan inte leva utan varken musik eller konst i någon form, för det är mitt liv liksom. Jag tror jag kommer skriva mycket och kommer sjunga så länge det känns bra att göra det alltså. Jag har försökt att prata med dem, men de bryter ju bara ihop och börjar gråta. Det är så jobbigt. Jag vet inte, det är ju rörande. Alltså, de lever helt och hållet genom vår musik. Och det är flera av dem som jag såg på konserterna i sommar, som jag såg även för 5 år sedan när vi turnerade med Roxette. När vi gjorde vår senaste världsturné. Man tycker ändå liksom 5 år senare,
get a life, gör någonting annat liksom. Har de, det är fantastiskt. Det är att de är så hängivna fortfarande och helt, man tycker liksom, men jag tror att för tjej många, är det bara och det är väldigt blandat alltså. Det är, men jag tror framförallt några tjejer som jag fått brevväxlat med och som där musiken då har, de har haft ett rätt så jobbigt liv och då har musiken gett dem en bra kraft eller att ja, det blev alltså någon slags balsam för deras själar som att de ja, mår bra av det och det är fantastiskt att musik funkar så att det, men det är bara ibland undrar man också som du säger vad, och liksom följa med liksom i karavan och på hela turnén, det var ju fans som var med så varje konsert. Det måste ju kosta fruktansvärt mycket pengar, alltså jag menar inte konsert, alltså biljetter, för vi släppte ju in dem givetvis gratis, men bara deras boende, resor, allting liksom, jag fattar inte hur de fixar det. Det är helt otroligt. Nej, jag var fruktansvärt nervös. Alltså. Det var, för det kändes ju även om 5 år sedan jag turnerade med Roxette, men det var ändå 8 år sedan jag gjort någonting själv sist. Så att jag var, och plus att det regnade hela jäkla dagen och man kände bara, men åh nej, snälla, kan vi inte bara få upp bara precis under konserten. Om inte annat så liksom för minst för publiken skulle som slippa stå där i detta blöta regn och frys. Och precis när vi ska gå på så slutade det regna. Så det var ju, var så jätteskönt. I första halvan, då är man liksom så spänd och så koncentrerad och så fokuserad. Och så, sen efter typ, efter akustiska partiet, då börjar man slappna av. Och då är det bara lösa. Då kändes det som att man hade det i hamn. Liksom. Det var ju en blandade känsla då förstås. Alltså, dels var jag så lycklig över att så många som hade varit där då, som hade, vi hade ju världens premiärfest också på hotellet som var otroligt kul. Och det var som var så skönt var att man kände från mycket vänner som hade åkt dit som var där som tyckte det var otroligt bra. Och man kände att det var skönt, det funkar liksom det. Och så slår man upp då viss kvällspress, jag ska inte nämna vilken. Spelar någon. Nej men jaha, då blir man ju liksom, nej det heter inte kvällspress längre, vad fan heter de där blaskorna, ja, vet samma. Men det är klart att man blir, jag blir ju jätteledsen, självklart. Jag skulle börja ljuga om jag inte sa att jag blev ledsen, för då har man ju jobbat och stått och lämnat. Det är så mycket känslor. Det är så mycket liksom laddning och urladdning. Hela en sån konsert och premiär. Så hela frukosten var väl lite konstigt. Men sen å andra sidan så var det ju tidningar som har skrivit precis tvärtom. Fantastiska recensioner. Kan jag få en känsla av att bara för att jag har haft sådana enorma framgångar, alltså till exempel med Roxette, eller så kan jag inte låta bli ibland att känna lite unstänk över jantelag också, att du ska inte tro att du kan komma här nu med ditt egna material och göra succé igen. Det var bara lite succé, inte för mycket. Alltså ibland kan man tyvärr få en sån känsla av svenska mentalitet. Samtidigt som vad ska jag säga, att jag är ju den jag är. Jag måste ju skriva om mina känslor och mina låtar, allt från Så länge jag lyser mitt emot till Sjunde vågen till Tro. Liksom, det är ju en massa olika känslor och stämningar som jag har upplevt och som jag måste ha rätt att få sjunga om och skriva om. Och sen givetvis som folk inte gillar det, det är klart de måste få skriva ner det. Men ibland får jag en känsla av att det är för lite, eller jag ska säga att det blir inte sett så objektivt, utan de har redan bestämt sig på något vis innan att lilla stackars rika flicka eller vad det var någon som skrev liksom, kom inte här nu och tro att du är något typ. Och det är klart att man känner liksom
det säger ju allt liksom. Då får man ju liksom, oj, har inte liksom, kan du inte mer ens skriva det? Det var ju inte mycket att komma upp med liksom. Jag tycker det blir så banalt. Alltså i deras sätt att se det också, som, alltså i hur de upplever musiken, hur de, även om de inte gillar, så kan man ju, man kan ju skriva objekt. Intressant. Have a Nice Day, Roxettes förplatta, sålde väl runt, jag tror det var runt 160 000 plattor. Min samlingsplatta har sålt över 200 000. Så det är... Gillar du det senaste? Ja, det är rätt konstigt. Eller ja. Så, vi har ju så rötter så långt tillbaka liksom också. Jag tror det att vår publik är så enormt bred. Alltså. Det är faktiskt... det är två och det är samma konsert. Det är sista konserten i Uppsala faktiskt. För då ska man alltid skoja med varandra och sådär. Liksom det hör till att man måste hitta på något bus eller något jäkelskap. Och Sverige då som var förband, de kom in i... Alltså nu är det bästa turnéminnet som var fruktansvärt roligt. De kommer in i iklädda små Marie Fredriksson-tröjor som vi sålde på merchandising till. Alltså barntröjan hade blå, där stod Marie Fredriksson på. Så de hade kränkt över sig. Och sen hade de, en efter en, dansade de in under scenen egentligen, i glassolet egentligen. Och så hade de mindre och mindre och mindre kläder på sig. Så den sista kom in, spritt språng han en ek. Hade bara den lilla tröjan, bara helt totalt blott. Alltså. Vilket var fruktansvärt roligt och publiken undrar ju bara liksom, vad håller de på med, men vi internt blir det väldigt kul. Och jag klädde ut mig till hund, stor hemsk hund, när de körde in den här Dags att skaffa hund heter den. Och så vi hade jäkligt roligt ihop med Sverige, så det var ett underbart förband, alltså, som mycket, mycket häftig stämning med dem. Och samma kväll så får jag för mig efter Mellan sommar och höst, som är sista låten innan vi går av, innan extra numren. Eller vad säger jag, förlåt, innan sista låten. Alltså efter, vad blir det, det är värdighet innan. Så är det helt black emellan de två låtarna, helt svart. Och då har jag fått för mig att jag ska springa upp till trumpodiet. För att Christer Jansson och Mats Persson då, som kör igång ett trumintro till Mellan sommar och höst, som är jäkligt häftigt. Och då tänkte jag skulle liksom bara dyka upp som gummi i lådan för dem, och de skulle bara bli överraskade att jag plötsligt var uppe hos dem. Det enda som jag missbedömer och inte tänker på, det är att när jag ska börja springa i mörkret där, så är Staffan Astners, gitarristen, hans monitor står väldigt långt ut. Och det har jag totalt glömt bort. Så jag tar ju en jäkla sats och ska springa och snubbla över hans monitor. Vilket gör att jag flyger fullständigt pladask rakt ner över hela scenen med micken ner i golvet. Så pang! Det smäller ju enormt högt. Så det smäller ju peat ut. Fruktansvärt. Så ljudkillen ute, Mattias, han tror ju, vad är nu något som har gått totalt fel? Och nu undrar ju, vad är det som har hänt? Och jag slår mig så jäkla illa, vet du. Så att, och jag ska ändå fullfölja det här, så jag bara upp igen och fortsätter att komma upp till Christer och Mats där på deras podium. Det är mycket längre än vad man tror att springa runt, så man tror inte det så långt, men det tar sin tid alltså. Och kom upp dit och jag ska liksom, och det gör ju så ont i mitt knä och min tumme, jag tror jag hade brutit min tumme. Och inser att jag ska hinna tillbaks för att börja sjunga. Jag är tvungen att börja sjunga där uppe, men där finns inga monitorer för mig, så jag hör inte ett dugg vad jag gör. Så allting blir bara totalt kaos i hela låten. Jag började bara gapskratta. Det var liksom, det var bara köra någon slags skratt i början och sen kom vi in efter ett tag. Det blev jättemärkligt. Men å andra sidan, sista konserten, det brukar alltid hända en massa gags, det är rätt kul. Nej, det är fan med vädret alltså. Det var några konserter, det var i Trosa, det regnade ja, hela tiden, det var i Leksand. Det här regnade och Vadstena, kom jag ihåg också så här. Ja, publiken var helt fantastisk som de stod ut, alltså, men då kunde man känna så här, bara, men, när en svensk sommar kan vara så himla bra och underbar och liksom, och det är bara så jäkla kul att turnera och spela utomhus när det är såna sköna
kvällar som i Stockholm på Sjöhistoriska till exempel. Det var så här perfekt och fantastiskt. Och sen så då de stackarna som stod och frös 12 grader varmt liksom var det. Och blåst och regn. Liksom regnar in på scen så man bara känner sminket bara rinna omkring. Det är inte så kul. Konserten i Halmstad var mycket, mycket speciell. För att, dels är det att jag bodde i Halmstad i 10 år så det känns lite som hemmaplan. Och sen hade jag ju då en liten dröm att jag ville så gärna att Per skulle vara med och sjunga någonting, Per Gessle. Så jag frågade honom för länge sedan om han hade lust och att jag skulle verkligen vilja. Jag ser bara vad vi kunde göra någonting, vad som helst liksom. Ja, det skulle han väl kunna tänka sig och sådär, men vi får se vad det är. Det måste kännas rätt i, liksom, i min grej liksom. Och sen kände jag att jag ville att det skulle vara någonting på svenska liksom. Så att då kom han med förslaget Kung av Sand som jag tycker är en otroligt bra låt. Så vi repade in den och när vi gör soundcheck på eftermiddagen så är det otroligt mycket Roxette-fans utanför också och vi hör det och de skriker på oss och liksom. Så tittar Per och jag på varandra och vi som säger ska vi inte köra en Roxette-låt bara se om något för deras skull som har rest så långt liksom. Så det var bara helt spontant som vi bestämde samma dag då, på eftermiddagen. Så vi körde Listen to Your Heart och när Per bara spelar akustisk gitarr och så sjunger jag. Och det var alltså den reaktionen som vi fick av alla Roxette-fans som är ju alltid längst fram. Liksom. Det var helt otroligt. Alltså jag trodde att minst ett par stycken av dem som jag trodde skulle svimma. Liksom. Det var helt fantastiskt. Varberg var också en väldigt speciell kväll. Det var bra väder och vi hade väldigt mycket goda vänner i publiken. Och då har vi börjat komma in verkligen i turnén, så det var väldigt speciellt. I mitt mellansnack, alltså innan En doft av kärlek, jag pratar om Lasse Lindbom och jag kommer till Stockholm och jag träffar Eva Attling och som är en av mina äldsta vänner då. Och så när jag då står och pratar om henne så säger jag att jag satt ju Eva Attling där och då kom hon fram till mig och så sa hon, så skriker då en kille i publiken, vill du gifta dig med mig? Fruktansvärt roligt. Och jag bara kom ju av mig totalt och bara gapskrattade, vet du. Och bara, så det är det häftigaste man kan få sådana kommentarer från publiken så bara direkt in en annan gång. Och samma kväll faktiskt en annan som skriker, dö, kan du inte sjunga något på engelska eller säga något på engelska? Min kompis här, han fattar inte tweet. Det är rätt häftigt när de vågar liksom kommunicera bara direkt och lägga sig i vad man säger eller liksom visa det. Så det är verkligen styrka. Fruktansvärt kul. Patrik Isaksson sjunger ju på Det som var nu som är då andra singeln från min samlingsplatta och som vi då också körde live. Och jag hade pratat flera gånger med Patrik om att försöka få ihop någon kväll som skulle funka med honom, att han kunde vara med och gästa. Men han var också på turné hela sommaren så det var väldigt svårt. Men jag är väldigt glad för att han var jävla flyga rakt i ögonen. Ta det igen. Jag är väldigt glad att Patrik hade tid att komma till Stockholm för att han var ledig den kvällen för att det som var nu är ju liksom, det är ju vår låt, det är en duett och det är liksom, det har känts så ensamt att stå och sjunga den kväll efter kväll och han inte har varit med. Så blev väldigt starkt när han kom upp på scenen och det är en underbar artist och en fantastisk sångröst har han. Det är en av mina absoluta favoriter i svensk musik just nu för att han har ett uttryck som är väldigt genuint och som är så äkta och naturligt. Ja. Kanon. Jättekul. Samma kväll var ju också häftigt för då fick vi ju med Hela Blåset som spelar på Äntligen. De var ju 5 blåsare. Det är Magnus Lindgrens Hot 5 heter de.
som är otroligt bra. Och det blev också så speciellt just för att äntligen har varit en sån stor hit. Och där det är blåspartiet som är i mitten, det är ju sån hook för hela låten. Så att det har vi ju gjort bara med synta under hela turnén, för vi hade inte råd med fem pass till. Men just i Stockholm då så kunde de vara med och gästa, vi bjöd in dem. Det blev ju en sån häftig avslutning med dem. Så det, och riktigt blåst, det finns inget bättre när det verkligen funkar, det är som kraft.